Ja, vad gör du? Man får inte stånga så där, sa den minsta som tyckte synd om den mellersta. De tre bockarna Bruse var på dåligt humör. De bodde i ett litet hus och i deras trädgård växte det bara några spretiga buskar med torra grenar utan blad. Det hade inte regnat på länge och i den spruckna marken stack det upp ett och annat visset strå som knappast dög som mat till tre hungriga bockar. De krafsade med klövarna i jorden för att hitta saftiga rötter. Men hur de än letade så fann de ingenting som gick att äta. Ni kommer att tyna bort här. Snart ligger det bara tre torra skinn och några horn kvar i vårt hus. Jämrade sig den lilla bocken.